2207 förmat till 2b och matte 2b ser vux. Matte 2a 2307 och matte 2c 2206. Ge ett exempel på en andragradsekvation som har lösningarna. Det bästa ni kan göra är att ni tar den först. Ni tar revers som vi har gjort. Så om vi provar a nu då. Så har vi x är lika med 2. Och sen x är lika med negativ 2. Jag börjar med den här. Så har jag minus 2 där. Minus 2. Så har jag x minus 2 är lika med 0. Ser ni att det här är kommit nu med 0. Och sen den här plus 2. Plus 2. Så har jag x plus 2 är lika med 0. Och båda måste vara lika med 0. Så jag kan sätta isär dem i faktorer. Så x minus 2. Multiplicerar med x plus 2. Är lika med 0. Och den här är konjugat. Som ni ser nu. Konjugat. De är konjugata. De är x upphöjt till 2. Minus 4 är lika med 0. Det är den som de vill att ni ska tänka. Vill ni fördubbla den, det spelar ingen roll. Men det här är den som är enklaste. Titta på B. Har vi, om ni vill fördubbla den, så ni kan göra eller 3x upphöjt till 2 minus 8 eller minus 12 menade jag. Och 5x upphöjt till 2 minus 20 kan ni göra. Det är mycket ni kan göra. Och den här är exakt samma. X är lika med 0. Så har vi x är lika med 12. Vi kan inte göra mycket här nu. Så vi har i den ena så har vi 12. Minus 12 där, minus 12 där. Så har vi x minus 12 är lika med 0. Så sätter vi in dem i en faktorform, så har vi x, det vill säga med x minus 12 är lika med 0. Sen multiplicerar vi in dem, så har vi x upphöjt till 2 minus 12x är lika med 0. Det kan ni göra på det sättet också. Sen tar vi C. C. Vi har x är lika med 4. Och y är lika med 4. Så om vi flyttar allting den här nu. Så ser jag här nu. Det räcker att jag gick igenom exakt samma den här nu då. Så x minus 4 multiplicerar med x minus 5. Kom ihåg att ni måste skriva den i 0. De vill ha andragradsekvation. Så måste vi multiplicera in allting den här. Så x gånger x är x upphöjt till 2. X gånger negativ 5x är negativ 5x. Sen vi har negativ 4 gånger x är negativ 4x. Och sen vi har positiv 20. Är lika med 0. Så har vi förenkla x upphöjt till 2. Minus 9x plus 20 är lika med 0. Den här är andragradsekvation. Det här är också andragradsekvation, men det är bättre att ni gör. Det här är nivå B som ni ser där. Så förväntar de mer att ni kan mer än bara skriva där. Och här har vi negativ 1. Exakt samma igen. Negativ, det måste vara motsatsen. Det här är dino då. Jag tar en annan penna så att ni blir inte förvirrad. Vad har jag inte använt? Grön har jag inte använt. Tar vi grön. D. Här nu. Så har jag x plus 1
motsatsen. Därför jag ska flytta den på andra sidan. Sen den andra måste vara x minus 3. Är lika med 0. Och då multiplicerar vi in som vi har gjort med c. Så har vi x gånger x, x upphöjt till 2. X gånger negativ 3, negativ 3x. X är 1 multiplicerar med x är positiv x. Och sen positiv 1 multiplicerar med negativ 3 är negativ 3. Är lika med 0. Så har vi förenkla x upphöjt till 2 minus 2x. Därför att negativ 3x plus x är negativ 2x minus 3 är lika med 0. Och de kan ni använda. Det finns oändlig mängd att ni kan använda, men de är det enklaste. Jag har gått fram den som de har gett här. För dubbla den, det går bra också för dubbla. Tre gånger så stor om ni vill. Så får ni exakt samma lösningar sen som den som de vill att ni har här.